Okej, jag tror att klockan börjar vara slagen. Välkomna hit i Akademisalen för seminariet Flykting 2016, som det ju faktiskt alldeles formellt heter, det här seminariet den här eftermiddagen. Här möts nu i praktiken två olika lärarutbildningar. Dels ämneslärarutbildningen, och det här är på sätt och vis då ämneslärarutbildningens presentation av det här projektet, projektflykten 2016, som jag ska säga några korta ord om en liten stund. Och sen har vi då också åtminstone klasslärarutbildningen, kursen samhälle, tro och tradition, som då är med här idag. Och det passar alldeles utmärkt också ur det perspektivet att vi också på den kursen jobbar med ett ämnesövergripande projekt. Vi kan ju säga att hela den här, så att säga, avstampen för det här seminariet, för det här projektet som ämneslärarna nu har arbetat med, så har ju sin grund åtminstone i grunderna för läroplanen. Vi får ju nya läroplaner som vi alla känner till från och med hösten 2016, och den här betoningen på det ämnesövergripande är ännu större i de här nya läroplanerna än tidigare. Så för både gymnasiets läroplan som vi nu har jobbat med på ämneslärarutbildningen, så har vi den här aspekten då kring de här temastudiekurserna och temaområdena. Det hette i timfördelningens, så att säga, motivering att de här fördjupade temastudierna skulle, så att säga, förenhetliga undervisningen, öka samarbete mellan olika läroämnen och stärka det studerandes förmåga att behärska bredare helheter än de enskilda läroämnena. Och så vet ni som går samhället, tro och tradition på grundläggande sida, det vet också ämneslärarna mycket väl, att för grundläggande utbildning har vi ungefär samma skrivning, men ingen, så att säga, egen kurs eller kurshelheter som man då har skrivit in i gymnasiet. Där pratar man mer allmänt om helhetsskapande undervisning och mångvetenskapliga lärområden. Men det betonas också att detta är, så att säga, någonting som är obligatoriskt att genomföra. Varje elev i grundläggande utbildning i Finland ska varje år erbjudas helhetsskapande undervisning och, så att säga, inom ramen för mångvetenskapliga lärområden. Så det är förstås lika väsentligt för egentligen alla våra utbildningar att så att säga, reflektera och öva sig på den här typen av undervisning. Och även om vi förstås som lärarutbildare utgår ifrån det som läroplanen, så att säga, då, riktar in sig på när det gäller liksom själva verksamheten i skolorna, så är vi också förstås fria att som forskare, som akademiker, förhålla oss analytiskt kritiska till det som läroplanen påbjuder. Vi kan som forskare säga att vi har inte hittat väldigt många vetenskapliga belägg ännu för att den här typen av ämnesövergripande undervisning, helhetsskapande undervisning, ger väldigt, så att säga, strålande effekter. Det finns egentligen väldigt lite forskning av det slaget tills vidare. Men det här ger ju också för oss en möjlighet att så att säga, jobba med forskning kring de här frågorna och försöka liksom se vad det är som händer när vi jobbar mera helhetsskapande. Nu är den här, så att säga, det upplägget som våra ämneslärarstuderande här kommer att visa, presentera här under eftermiddagen, så utgår då från de här valbara temastudiekurserna som det alltså finns i gymnasiets nya läroplan, framförallt då den där kurs 2, undersökande projektarbete med hjälp av digitala arbetssätt. Det är, så att säga, den som vi har fokuserat på. Och det kan jag ju bara flika in här att parallellt med det att de här ämneslärarstuderande nu har, så att säga, kastats in i ett sånt här projekt, så pågår det förstås ett intensivt arbete ute i gymnasierna i hela Finland. Synnerhet jag och Morten Björkgren här som du har, så att säga, fått möjlighet att starta upp ett projekt där vi också samarbetar med diverse finlandssvenska gymnasier kring de här samma kurserna, så har det varit
Väldigt intressant att se hur det där ämneslärarstuderande här arbetar med de här kurserna och hur man då professionella, färdiga lärare ute på fältet arbetar med exakt samma kurser. Och egentligen så tror jag inte att vi kan säga att det finns så väldigt stora skillnader egentligen med resultatet ute på fältet och det resultat som vi ser här idag. Och då ska vi vara medvetna om att det här är ett resultat som våra ämneslärarstuderande har producerat på några få veckor egentligen, vid sidan om allt annat som de jobbar med under en sån här intensiv ämneslärarutbildning. Bara, ni behöver inte liksom börja, och jag tänker att jag börja högläsa själva beskrivningen i läroplansgrunderna, men så här heter det om den här kurs 2. Det kan ju vara intressant för er att lite liksom bilda en uppfattning om hur man åtminstone på läroplansskribent makarhåll så att säga har tänkt sig den här kursen. Jag kan bara säga att länge utöver det här digitala elementet och den här kopplingen till det där, jag ser nu var det finns. Det finns lite överallt här, men i alla fall det här med kopplingen till den digitala kompetensen så fanns det också i ett tidigare utkast till den här kursen väldigt tydligt skrivet att man skulle så att säga, jobba fenomenbaserat. Det blev sedan projektbaserat, men man skulle så att säga ut i samhället och hitta så att säga, aktuella fenomen som man kunde belysa utgående från olika ämnens synvinkel. Och det är egentligen väldigt mycket det som nu sker i det här projektet och som kommer att ske i många av de här kurserna. Här har vi nu haft ämneslärare som representerar historia, samhällslära, modersmål, litteratur, religion, livsåskådningspsykologi och filosofi. Med åtminstone, och man kunde förstås ha tänkt sig ännu flera ämnen. Så det som då händer är att vi har jobbat utgående från flyktingtematiken och försökt då belysa det ur de här olika ämnenas synvinklar. Men det där som sagt var, det här var något som vi körde igång alldeles i början av februari, jobbar intensivt några dagar med själva liksom projektet i den del som det handlar om de här filmerna som vi kommer att se här. Så att det är klart att allting i en lärarutbildning så att säga är mer eller mindre övningsarbeten som ofta görs i en ganska rasande takt. Så att ni kan ha så att säga det lite mer i bakgrunden. Låt vara att jag själv tycker att de här projekten har lyckats alldeles utmärkt också på den korta tiden, men vi ska ha det i beaktande. Och då gör vi så att de här grupperna, de är fem olika grupper. De kommer i tur och ordning att komma fram och presentera sina filmer, sina kurser, för de har också alltså gjort alltså en kursplanering. Det är inte enbart den här filmen i sig, utan det är en kursplanering som är gjord. Och sen när de fem presentationerna avklarade så har vi då tre gäster med oss från det där Åbo Akademi i Åbo, som jag tror att vi presenterar lite närmare sen när vi först ser de här presentationerna. Då tror jag att den första gruppen får komma fram och börja presentera. Ja, hej, jag heter Kristoffer. Och jag heter Josefin, och där har vi resten av vår grupp. Den här filmen som ni får se nu, så titeln på den är alltså Vägen till trygghet, och det är titeln på den här kursen, den här temakursen som den här filmen ska ingå i. Tanken med den här filmen så är att den ska fungera som en introduktion till den här kursen. Och syftet är egentligen mer att väcka frågor kring trygghet. Vad är trygghet? Hur kan vi skapa trygghet för flyktingar som kommer hit, och hur skapar vi trygghet när de väl har kommit till Finland? Så huvudsakliga syftet med den här filmen är att väcka frågor snarare än att förmedla fakta. Det ska liksom väcka intresse för de här studerandena. Ja,
Och i den här kursen som vi har planerat så kommer eleverna att få jobba med olika frågor och aspekter som har med trygghet att göra. De kommer bland annat att behandla migrationsströmmar ur ett historiskt perspektiv. De kommer att få veta om flyktingpolitik, mediekritik och religionsfrihet. Så vi har flera olika ämnen som är involverade i den här kursen. Under kursen kommer också eleverna att göra ett slutarbete i form av ett evenemang eller en insamling till förmån för flyktingar. Och för att redovisa och för att marknadsföra det här evenemanget så kommer de att använda sig av digitala hjälpmedel. Så här får vi in den här IKT-aspekten. Ja, men vi tittar på filmen. Safety is a human need. Finland tog år 2014 emot 3651 asylsökande. I fjol, år 2015, var antalet 32478. Inrikesministeriet pratar om den största flyktingkrisen sedan andra världskriget. Ja, vi är en grupp på tre stycken. Det är jag som heter Sofia. Hej, jag heter Linda. Och sen Jenna som vi har i publiken. Och vi är alla tre blivande modersmålslärare. Och vi har då samarbetat och gjort, eller planerat en kurs tillsammans. Vår grupp valde att försöka se på flyktingkrisen som en ur ett positivt perspektiv. Och försökte få fram det positiva med möten kulturer emellan. Och det här så tänkte vi förverkliga då i kursen genom en intensiv kurs som går på en vecka i skolan. Där de studerande med hjälp av olika konstämnen som musik, bildkonst men också sen huslig ekonomi och gymnastik skulle få närma sig tema flyktingkrisen. Och det hela skulle utmynna i en det där, temadag som de studerande skulle få ordna för asylsökande ungdomar. Ja. Yep. Och nu ska ni då få se en kort men informativ videosnutt om vår kurs.
Hej, jag heter Henrika. Jag heter Alexander. Resten av vår grupp sitter här. Kasper, Hanna och Ida. Jag ska kort presentera lite vad kursen går ut på och hur den här videon kommer in i den. Vi har alltså skapat en gymnasiekurs som kommer att resultera i en webbtidning där de här gymnasiestuderandena själva då skapar en webbtidning utgående från frågor de ställer i början av kursen. De får alltså ställa frågor vad de själva tycker att de skulle behöva veta om flyktingkrisen och sen ska de försöka ta reda på svar på sina frågor. Och det här blir då, vi vill alltså introducera någon slags sån här vetenskapligt tänkande att man kan ställa frågor och försöka hitta svar på dem. Och sen skapar de olika textgenrer, till exempel artiklar, reportage men också en video som kommer att finnas med i den här webbtidningen. Och vår video skulle alltså visas i början av den här kursen som någon slags exempel på hur man kan tänka kring det här med att ställa frågor och svara på dem. Men det är också som någon slags inspiration för det här egna videoarbetet. Yes. Och titeln på filmen heter Resan till Finland. Man tar en risk, en stor risk. Antingen dör man eller så överlever man. Det är det man sitter alltid på. Att man kommer till Europa eller så dör man. Om det är till exempel från Somalia där jag kommer ifrån så måste jag först liksom gå från eller resa från Somalia till Libya eller till Sudan och via Sudan till Libya komma till fots och från Libya ta sig båt till Grekland eller Turkiet. Och om man har kommit till Turkiet måste man igen ta sig till Grekland eller är man från Libya så kan man också ta sig till Malta eller till Italien och det är ju de där gummibåtarna. Man använder ju ofta smugglare till hjälp som tar ut så mycket pengar. De satsar allt de har för att komma till just i tryggt land, kanske för en själv men också för ens barn. Och sen smugglarna hittar på ofta sådana där ganska svåra vägar. Så man kan ju liksom bara ta en bil från Grekland och sen resa upp till Tyskland eller det här utan. Det har tidigare varit att de kom i container med massor med andra saker inlåsta. Ganska mycket förutfattade meningar men också sådana där förhoppningar om ett bättre liv och att man kommer till paradiset och att man får allting väl då och man kan börja ett nytt liv och bara helt så där. För att det lilla de ser är det som syns på TV och det är från Hollywood. Deras mål är att komma till Tryggland. Yes, vi fortsätter raskt med nästa grupp. Marcus heter jag. Och jag heter Leila. Och där i publiken har vi Hanna och Daniela som också har varit med i vår grupp. Vi är alla fyra de modersmålslärare.
Men vi har valt att integrera andra ämnen också i detta ämnesintegrativa arbete. Så vi jobbar med modersmål, historia, religion och bildkonst. Som ni såg där tidigare på skärmen så heter vår kurs Perspektiv på främlingskap. Och med det så vill vi öppna upp frågan att vad betyder det egentligen att vara främmande och vad betyder det att komma främmande till ett annat land? Och hur kan man lära eleverna i skolan någonting om det här? Vi har delat upp kursen i tre olika block. Det första blocket heter Nya perspektiv. Där kommer vi att arbeta med historisk flyktingdiskurs. Hur har det sett ut i media, tidningar, vad har folk sagt tidigare om flyktingar? Hur ser det ut idag? Vi fortsätter till block nummer två som heter Att bygga perspektiv. Där kommer vi att ta avstamp i litteraturen och titta på hur främmandeskap visas i litteratur och hur man sen kan arbeta kreativt med detta. Och i vår film som ni strax ska få se så kommer en liten sekvens som kanske behöver förklaras, och det är den här ordkonstmomentet i block två som gestaltas vid ett skede i vår film. Block tre, sista blocket, handlar om att dela sina perspektiv. Och då ska vi realisera allt det som eleverna har fått jobba med under kursens gång till en poetry slam kväll. Dit vi också kommer att bjuda in personer som har varit delaktiga i block nummer två, flyktingar. Jag säger något helt kort om filmen. När vi gjorde filmen så tänkte vi att eftersom främlingskap och så här är ett genomgående tema för vår kurs, så tänkte vi att vi ville göra filmen utifrån en flyktingsperspektiv, hur det är att komma som ny till, i det här fallet då, Finland. Så det är det som ni kommer få se i den här filmen. Och sen tänkte vi oss hur det skulle vara om den här flyktingen då blir inbjuden att delta i vår planerade kurs. Ja, jag tror vi kickar igång. Mitä kuuluu? Vad heter du? De kan inte språket. Nej, men så där kan du inte göra. Får du lov att vara en bit julskinka kanske? Nej. We'll be right back.
Hej! Vi har den sista videon och till vår grupp hör då jag, Niklas, Teemu, Sabina, Pia och Denise. Vårt tema är media och flyktingströmmen. Vi har tänkt att eleverna i kursen ska planera en tidning och att de genom det utvecklar färdigheter i hur mediatexter överlag skapas, vad det finns för olika texter. Och sen har vi tänkt att ett så här övergripande tema är också kritiskt tänkande. Och vi tänker att alla ämnen i skolan bidrar på olika sätt till det här kritiska tänkandet. Hade du ännu någonting? Jag kan säga genom att som slutprodukt så har vi tänkt att eleverna tillsammans ska göra en tidning som då innehåller olika kolumner, insändare och sånt annat. Och då utvärderas det här tidningen som helhet, men också det som de skriver individuellt i tidningen. Och sen den här videon som vi har gjort så är egentligen en introduktion till hela kursen. Och den liksom ska aktualisera hela temat. Yes. Men vi kör igång. Ja. Vad är det vi nu i Europa bevittnar? En flyktingsituation, en flyktingström eller en flyktingkris? Detta är ställningstaganden media tvingas ta. Media spelar en central roll i hur vi förstår vår omvärld. Rollen ligger inte enbart i att media informerar oss om vad som händer i världen, utan skapar också ramar för hur samhällsdebatten kommer att se ut. Media bestäms vad som är viktigt, vem som har någonting att säga, vad det är för perspektiv som räknas, vem är det som får tala. Är den mediala bilden om flyktingar primärt en bild av människor med en historia, en berättelse, människor som flyr nöd? Eller handlar det primärt om potentiella problem, om siffror, om så kallade opportunister? Vi har bett flyktinghandledaren Ramesa Mahdi att kommentera den mediala bilden. Den sista tiden, eller för det är ju jättemycket som nu liksom pågår i media, och jag tycker att de lyfter ofta fram om det negativa, de flyktingströmmen, att typ det just hur mycket som har kommit, antal flyktingar som har kommit, varifrån de kommer, att det är men så fort någon uttalar sig någonting extremt så kommer det i media. Och då det är normalt att just den där att man bara tar de extrema sakerna, till exempel att Halla-ahos uttalande eller någon annans, och får en stor media liksom, vad heter, uppmärksamhet. Idag är media indragna i en kamp om vår uppmärksamhet. Man kunde tala om ett uppmärksamhetens krig. A war of attention. Satsa mer på att fråga dem som är drabbade. Ta reda på vad egentligen, vilka historier de har bakom. Då, vad har hänt där? Vilka liksom städer har de där människorna kommit ifrån? Det är mera liksom positivare grejerna och ger plats åt dem istället. Jag skulle vilja höra mer också om det här som har bra att säga liksom om invandrare. Intervjua mera invandrare, de som har lyckats bra här och liksom har faktiskt skapat eget liv. Och det finns 100 000 av dem bland oss. Fint, tack alla fem.
grupper var precis så intressant och bra som jag hade räknat med från första början egentligen. Men det är en lång process, fast den var kort. Nu hade jag tänkt att i det här skedet av seminariet så skulle på sätt och vis nu då ämnesdidaktiken och ämnena mötas. Vi kanske har en viss tanke om att det sker allt för sällan egentligen när det gäller det här mötet, i synnerhet mellan Vasa och Åbo, så att vi har nu passat på tillfället att bjuda in tre av våra kollegor från Åbo som kommer i tur och ordning och då att komma och kommentera det som vi just har upplevt. Då kommer vi antingen via kommentarerna eller sen senare när vi diskuterar att liksom också få in en sån här ämnes övergripande aspekt här, men att det kan vara intressant också att liksom höra kommentarer ur olika ämnesperspektiv. Och här kommer då alltså ämnena historia, religion och filosofi i alla fall att få framträda. Vi har alltså tre gäster. Det är Peter Nynäs som är professor i religionsvetenskap. Det är Camilla Kronqvist som är universitetslärare i filosofi, eller hur? Forskare, bra det också. Och sen har vi Ann-Katrin Östman som är akademilektor i historia. Anko som jag nästan föredrar att säga, vi börjar i praktiken studera historia i Åbo samtidigt. Och här är vi nu. Det börjar ett år senare, jag vet det, men två år. Nu, vi ska inte, Anko börjar som matematiker, kan ni tänka er. Nå, i alla fall, jag tror att vi tänkte att kanske Anko börjar. Vill du ha för ljud på dig? Tack så mycket, det är jättespännande att vara här och jag är glad att jag fick den här inbjudan, för det är ju viktigt att vi då som forskar på ett annat sätt kanske är här. Egentligen så kommer jag nu inte att tala så mycket om de här filmerna, utan jag kommer att utgå från era bloggar, för jag hann läsa era bloggar och fastna vid vissa saker som var där, men jag ska sluta med att kommentera filmerna. Men jag tycker ju att min bakgrund då är då att jag är akademilektor, men jag forskar om teman som på ett litet sätt anknyter till de här sakerna. Jag är med i en stor grupp som diskuterar kulturmöten på 1800-tal utgående från handel. Så det handlar egentligen om hur såg man på främlingar som kom till marknaderna i Vasa. Sen är jag med i ett finländskt projekt där vi studerar en grupp som studerar lokalsamhällen ur ett teoretiskt perspektiv. Egentligen vi vill studera samhällen doing communities, hur man gör communities. Men jag vill börja med två saker i bloggarna. Jag tror att det var Sabinas blogginlägg jag fastnade för, Sabine Svein. Det tog en stund för att jag förstod bakom ditt namn att dig känner jag. Det finns ju inte forskning om det här, skriver du. Och det är sant, på sätt och vis. Det finns väldigt lite forskning om det här stora temat. Och det här visar ju på ett sätt hur forskning alltid reagerar på saker som händer. Och jag tycker att det är fantastiskt att ni då egentligen i snabba vändningar griper er tag i det här temat. Det finns ju forskning, men det finns kanske ändå inte den forskning som har hunnit i läroböckerna. Inte ens till de böcker som ni läser som översiktsböcker när ni läser då historia. Så att det stämmer. Sen är det någon annan som diskuterar, jag tror att det är en man, men jag kommer inte ihåg, som säger så här att som diskuterar det här ämnesövergripande. Så säger jag så här att, ja men finns det egentligen discipliner? Visar inte här att det inte finns discipliner. Så jag tänkte först ställa några frågor till er som har jobbat. Och då gör jag det kanske mindre som historiker än som genusvetare. Jag har börjat då min forskarutbildning i en sån här tvärvetenskaplig forskarskola. Och jag tycker att i bloggarna så kommer det fram många aspekter som har diskuterats när man har funderat kring begrepp som tvärvetenskap och mångvetenskap, som ju inte behöver vara samma sak. Och här finns det då att
tvärvetenskap, mångvetenskap, ämnesintegrerade saker kan vara många olika saker. Och här handlar det bara om att man samtalat med varandra, man lånar varandras metoder, så här lite dilettantiskt. Man jobbar tillsammans med liknande metoder. Det här att metoderna håller på att likna varandra. Här är det ju ämnen som har samarbetats och som har, vars metoder har börjat likna varandra väldigt mycket. Eller att man gör det på helt olika sätt men kring samma tema. Och jag tycker att alla de här förhållningssätten finns i bloggarna och i kursplanerna. Men det är svårt att jobba tvärvetenskapligt. Det har jag gjort i flera projekt nu och jag har gjort det också som, tidigare som forskare. Det är svårt. Och därför vill man emellanåt stärka den här egna identiteten. Men jag är ju historiker och då gör jag så här. Men det tycker jag inte att jag märker i era bloggar och era kursplaner. Och det gläder mig. Men det är ju också svårt på ett helt konkret sätt att jobba på det här sättet. Man känner ju inte till alla ämnen. Jag vill nu inte att Peter när vi diskuterar ska fråga mig. Ja men Ann-Katrin, hur definierar du begreppet kulturmöte? Så att man är ju alltid rädd när man rör sig på sådana här saker. Men det som är då viktigt är att man har en avgränsad fråga, en bra fråga här. Och här har ni det. Och frågor, ni har en fråga som ni vill väcka frågor omkring med de här filmerna. Och där tycker jag att det finns också den medvetenheten om att det ska vara möjligt att få den här svaren. Som vi då som har jobbat tvärvetenskapligt också emellanåt har famlat för mycket. Men den här att det här tycker jag att finns. Att här finns en pockande fråga som gör att vi måste samarbeta. Och vi lite slutar med att säga att ja, jag är historiker och du är du det och det. Och här finns ju då i planerna som jag ser det. Den här utgångspunkten att ja, vi plockar ihop de här givna perspektiven. Att vi börjar med historia, vi börjar med det här och det här och det här. Och så gör vi en sammanfattning. Och det tycker jag är bra. Sen finns det också det här motsatta att man inte egentligen att man börjar kring en tematik som inte har den här givna disciplinära bakgrunden. Det här är också bra. Men, och man kan märka att ni har gjort det här medvetet där. Men den fråga jag skulle ha till er egentligen. Vad händer med er ämnesidentitet när ni gör det här? Stärks den? Eller försvagas den? Kommer den här insikten? Ja, finns det discipliner? Ja, det finns ju discipliner. Discipliner behöver förändras. Men jag anser ju också ändå att de är nödvändiga. Men det är den frågan jag skulle vilja höra av er. Vad händer i det här mötet? Blir ni, stärks den eller stärks den inte? Och om den då på ett sätt börjar lite så här fallera. Eller fallera i världen. Vad beror det? Beror det på temat? Eller beror det på det digitala angreppssättet som ni stärker här? Handlar det om det, att när vi går in i en digital värld så måste vi ändå skrubba av vissa av de här disciplinära föreställningarna från våra fötter så att säga. Så det var saker som jag skulle gärna höra av er. Är det så när vi möter den här massiva informationsmängden, stärks historikerns källkritik? Eller växer en insikt om att vi också behöver någonting annat? Det här är ju saker som jag själv brottas med, men skulle gärna vilja fråga dem av dig. Hur länge ska vi se nu jag har talat? Jag ska ge över, vi har 15 minuter på var ungefär har vi kommit överens om här. Så det var sådana här frågor om hur man jobbar över gränserna. Och jag ställer dem av själviska skäl, lite därför att jag själv också undervisar. Och hur och när är det viktigt att vi stärker den här disciplinära? Och när är det viktigt att vi vågar lämna och ska också lämna? Men vad är då riskerna med det? Att men jag tycker att ni har gjort väldigt fina avvägningar här och jag är imponerad av bloggarnas sätt att gripa sig an stora frågor egentligen. Stora frågor som vi ofta väjer för. Men sen ska jag väl vara lite disciplinärt förankrad också. Historien
kan ju stå för så mycket. Det är några av de här kursplanerna så tycker jag att det kommer fram väldigt tydligt det här. Att idag måste vi synliggöra historien på ett nytt sätt. Vi måste se nya sammanhang. Vi måste också se hur historien verkar ut det där. Historiebruk, historiemedvetande, hur allt finns där. Sen tror jag också, och här är det den här historiografen i mig som tycker om att, som menar också att vi måste skapa redskap för att dekonstruera de här gamla berättelserna om historia. Och där tycker jag att ni i filmen kan göra det på ett ämnet är väl kanske en av de huvudkällorna till att vi har så starka känslor kring nationen som vi de facto har idag. Och inom historievetenskapen som ni vet, ni som är historiker, så har man under de här 10 senaste åren dekonstruerat nationen på många olika sätt genom transnationella perspektiv, regionala perspektiv, globala, mikrohistoriska. Så man har ändrat samsidigheten, den är inte så viktig. Mångkulturalitet har fått Mats Wikström och Charlotta Wolf som har diskuterat just det här olika minoriteter och migration till Finland under 1800-talet. Till Finland. Det är en sån här bok som jag gärna vill göra reklam för och som ni kan. Men den boken ger då exempel på när man ska försöka läsa om historien och också ge mera utrymme för rörlighet av olika slag. Men då är det också viktigt, och det här tycker jag att filmerna är väldigt bra på, att vilken rörlighet är det som vi ger utrymme för? Finland har vi ju sett, Finland har länge tolkats, både litterärt, genom filmer, genom historieskrivning, som ett utvandrarland. Men vilken rörlighet vill vi se? Och här vill jag då ge ett sådant här exempel på hur man såg på rörlighet tidigare. Det finns en fantastisk studie, eller väldigt, den är rationellt och roligt ska vi säga, hur kartor i rikssvenska skolböcker såg på rörlighet under vikingatid och ännu tidigare och under tidig medeltid. Man ser ju bara inflöden från syd och från väst, men man ser inte inflödena från öst. Och som vi alla kan förstå så fanns det ju nog ett stort inflöde från det som senare kom att kallas Finland också, eller Baltikum. Så att det här handlar om, det här tycker jag att filmerna är väldigt bra, att vi måste förändra det här sättet att vi ska se på rörlighet. Så det var några av de här, jag kunde också tala lite om det som jag själv har skrivit och också om hur man beskriver migranter, då emigranter från Finland. Det är ju människor som idag ofta är väldigt mytomspunna om man berättar om människor som har lyckats och finns och vi har alla dem i våra släkter, nästan alla. Men det är ju också så att för 100 år sedan så var ordet emigrant ett fullt ord i finlandssvensk press, eller det då som då började kallas svensk Finland. Eftersom väldigt många av emigranterna var svenskspråkiga så kritiserar man emigrationen just därför då att då läckte svenskheten och den blev mindre. Det här är ett exempel på som jag tycker kommer fram med ett blogginlägg som jag tror att Ida Östling skriver om ordet flykting, hur vi ser på flykting. Hur och i vilka sammanhang orden har betydelse. Könlitteraturen är viktig, modersmålet är viktigt. Men här tror jag att historikerna och litteraturvetarna sammantaget kunde just fundera på vilket bagage orden bär med sig. Man behöver orden, men man behöver också lite visa på vilket bagage de bär med sig.
Och här är ju den här filmen där det är tidningsdockorna som gjorts, det är tidningspapper allt, är på många, på många sätt intressant. Den liksom tar oss bortom orden. Och vi behöver ord, men vi behöver ju också luckra upp orden. Nu tror jag inte ska tala längre. Jag har några kommentarer om filmerna, men vi kan väl återkomma. Ja? Ja? Så att jag tror att jag vill sluta här och spara några av mina kommentarer kring filmerna. Men jag är glad för det här uppdraget, och jag skulle hemskt gärna höra hur ni har upplevt det här arbetet själva, era tankar ännu vidare utgående från bloggarna som ni då skrev redan i februari, och hur ni tänker idag om dem. Så tack så här långt. Men och så ger jag vidare åt kollegan. Ja, Peter. Mm. Peter Nyenäs heter alltså jag, från Åbo Akademi i Åbo, professor i religionsvetenskap. Men på mitt bord finns också ett biämne som kallas interkulturell kommunikation. Ett ämne som ganska långt försöker bearbeta frågeställningar i relation till kulturmöten och så vidare. Precis som Manku sa, så det finns många infallsvinklar till en och samma frågeställning. Ett stort tack för att jag fick komma hit. Jag tycker att det här hittills har varit väldigt, väldigt intressant, och det där av flera olika orsaker. Dels där den här ämnesintegrativa frågeställningen, dels att man får möjlighet att titta på videon, och det där sen förstås den här frågan om den här väldigt aktuella tematiken som behandlas i de här arbetena. Det som jag kanske i första hand jag kommer att tänka på när jag har tagit del av det här materialet i viss mån, kanske lite liknande som Ankuren var inne på. Det vill säga den här frågan om olika ämnen respektive eller versus ämnesintegrering. Och det här tycker jag själv att det fungerar väldigt bra tydligen i era arbeten. Men samtidigt så väcker det kanske också vissa frågeställningar som jag gärna kanske eventuellt ska ha en diskussion dels med de som har jobbat med det här, men kanske också lite med mina kollegor. Det vill säga den här frågan om ämnesintegrering så bygger ju ändå i viss mån på ämnen som finns i bakgrunden, och det är ju tydligt också i de här beskrivningarna som följer de här videorna. Men samtidigt så å andra sidan så har vi ett väldigt, väldigt komplext fenomen som är väldigt aktuellt för tillfälle och som engagerar väldigt många människor. Och det här väcker ju då frågan om hur så att säga väljer och vrakar man i förhållande till det här komplexa fenomenet. Vilka bitar är det som man sist och slutligen väljer? Och här tycker jag att ni har lyckats väldigt väl. Och det där också de tematiker som stiger fram i de här enskilda bloggarna. Men samtidigt så finns också å andra sidan ett visst moraliskt eller etiskt ansvar. Att man inte enbart begränsar sig då till vissa ämnen, utan att man också bemöter den här själva aktuella engagerande frågeställningen. Och där finns antagligen en balans som man är tvungen att på något vis upprätthålla, sortera inom och så vidare. Och det här tycker jag att det är både väldigt intressant och väldigt utmanande. Sen en annan sak som då gäller själva den här arbetsprocessen tror jag väl kanske, vilket perspektiv är det då som man egentligen vill etablera och väljer att lyfta fram? Är det egentligen studerandenas, de potentiella studerandenas i de här kurserna, deras utgångspunkter som man utgår ifrån? Och vad innebär i så fall den frågeställningen, det vill säga målgruppen för de här kurserna? Vilken är deras bakgrundsinformation? Vad är det som rör sig i deras sinne? Och här var det ju någon som sa att man börjar helt enkelt från studerandenas frågor. Och det är antagligen en väldigt, väldigt bra utgångspunkt. Men återigen har man det som jag betraktade som det här moraliska, etiska
ansvaret som lärare eller i vilket sammanhang man nu än kommunicerar någonting. Det vill säga det att i den mån man tar sin utgångspunkt i den här potentiella målgruppen så betyder det ju att man kanske också binder sig till vissa specifika frågeställningar. Till exempel rådande mediediskurser etc. etc. Och det kan också vara ett problem i sig. Det vill säga man hamnar och bemöter frågeställningar som egentligen utgår ifrån ett problematiskt perspektiv. Och det är ju det som den här rådande polariseringen omkring oss kring den här frågan har aktualiserat eller visat egentligen. Videon som form var ju väldigt fascinerande. Och jag menar, de här var ju väldigt kreativa, de här arbetena som vi fick se. De var välgjorda och det där intressanta. Det bet sig in i en diskussion som vi hade på ämne här, jag tror det var på tisdag eftermiddag, med studerande och lärare, det vill säga frågan har aktualiserats om vilka är de format som gäller för en progradu i framtiden eller vilka är de möjligheter som man kan använda sig av. Och då hade det liksom växt den här frågan just att alternativa former kanske är mer aktuella och fungerar väldigt bra i framtiden. Till exempel videon, dokumentärer, bloggar, föreläsningsserier etc. etc. De kan integreras som en del av ett prograduarbete. Men det som ju genast då också väcks som en fråga, hur hanterar man då, åtminstone här har ni ju kanske, i den här kursen hade ni stöd, professionellt stöd vad gäller att jobba med video. Men om man tänker att etablera det här kring som en del av andra arbeten inom det akademiska, så upplever ju en del av oss att vi kanske inte har den förmågan att handleda studeranden kring hur man bygger en dokumentär, hur man jobbar kreativt med visuella inslag och så vidare. Så där är en både problematisk och väldigt, väldigt fascinerande och intressant sak som vi kanske borde tänka på mer generellt, inte enbart i skolundervisningen, men också i det akademiska. För det på något vis korresponderar kanske mera med rådande kommunikationsformer som vi har omkring oss. För att lite byta perspektiv så är ju förstås frågan om religion någonting som jag behöver tänka till kring i relation till de här arbetena. Där finns också ett sån här både och perspektiv som växer hos mig. För att även om jag representerar religion i det här sammanhanget så är jag ju inte säker på att religion nödvändigtvis, om vi igen håller oss till de här disciplinära utgångspunkterna, är liksom en självklar bit eller element, rent oproblematiserat, i de här arbetena. Jag tycker man behöver tänka lite kritiskt kring de frågeställningarna. Och det handlar ju om att det som är religionsvetenskapens problem är ju att vi väldigt lätt reproducerar förenklade bilder av andra, av buddhister, av hinduister, av muslimer etc. I och med att vi är tvungna att kommunicera någonting som vi kallar islam eller någonting som vi kallar hinduism, så fastnar vi lätt i en sån här loop där vi bara reproducerar egentligen stereotypier. Och då växer den här stora frågan, hur kommer man bort från ett sånt perspektiv? Och hur tar man in ett annat perspektiv? Och på vilket sätt motiverar vi att vi explicit pratar kanske egentligen om religionsvetenskap, men då inte egentligen om livsåskådningskunskap, det vill säga människor och mera explicit fokuserar människor med sekulära utgångspunkter. Och bara för att visa hur de här två sakerna de facto är fortfarande problematiska, så vi har nyss hållit på att titta på den här finska nya finska läroboken för gymnasiereligion, Verso. Och det där har de en väldigt god målsättning att man ska gå ner från det här abstrakta till vardagsreligiositet och förstå sig på vilken typ av religiositet som människor i sin mångfald representerar. Detto aktat så är det ett kapitel, eller en religion, enbart där man tar upp frågan om genus,
sexualitet eller religion och våld. Och vi vet ju alla exakt vilken religion vi talar om i det här fallet. Men det är enbart i relation till islam som man har ett underkapitel. Kvinnan och islam, islam och våld. Och vi är fortfarande, eller det är liksom som ingenting skulle ha hänt, trots att det här är en så aktuell och ett tema som folk är medvetna om. Så jag menar, sådana problem så tenderar vi att reproducera. Och där tycker jag just att när man jobbar gränsöverskridande så har man kanske en möjlighet att komma bort från det här. Och när man jobbar med videon eller dokumentärer så har man kanske också möjlighet att komma ner på en nivå där de här verkliga människorna finns egentligen, som man såg i era arbeten också. En sak som jag vill ta upp, så är då egentligen någonting som jag skulle ha bollat över till historikern här. Men du kom också in på det en del, det vill säga det att man, jag menar, i vilket perspektiv sätter man, det är kring det tema som jag pratar fortfarande, i vilket perspektiv sätter man den här aktuella flyktingfrågan? Och där tycker jag att tema migration ur ett historiskt perspektiv är antagligen en av de mera väsentliga. I den bemärkelsen att vår mänskliga historia är ju de facto en historia av migration. I något skede har vi börjat prata om immigration och emigration och så vidare för att dela det här in- och utrörelsen på något vis. Men migration har varit ett centralt element i den mänskliga kulturhistorien från början till slut. Och att på något vis sätta in det i det här historiska perspektivet, så tror jag att är väldigt viktigt. Men det som jag kommer att tänka på där när det gäller det här frågor om migration är en annan, kanske mer en osynlig sak som man kunde ha diskuterat och som kommer växa som en fråga också indirekt genom de här vidderna. Och det är frågan om gränser som ett mänskligt påfund egentligen. Där fanns kartor till exempel, och Anku var också in på den här hur vi ritar kartor i tiderna. Ja, och i de fallerna så ser man ju väldigt tydligt att gränser är liksom, det är gränser mellan två länder. Gränserna ser ut som om de skulle vara liksom lika från båda håll. Men det vet vi ju att gränser idag inte är. Utan gränser, för mig med mitt finländska pass, så finns inte så många. Jag kan resa ganska fritt omkring i de flesta delar av världen. Väldigt ofta utan att sätta ner massor av resurser på visaansökningar. Medan när jag träffar kollegor till exempel i Libanon eller Beirut, eller kollegor från Afrika, så är det rent ut sagt, borde använda ett fullt ord, deras strävan att få ett visum till Finland är någonting helt annat. Det kan kosta en månadslön och finns en mängd problematiska aspekter kring det här. Och det här visar ju att vi å ena sidan lever med en föreställning om att gränser är på något vis neutrala och liksom samma från vilket håll vi tittar. Men det är det de facto inte. Och det är en sån här intressant diskussion väcktes, eller en intressant frågeställning som väcktes hos mig, gränsernas paradoxala karaktär i vår värld för tillfället. Någonting som man också med hjälp av olika vetenskapliga infallsvinklar kan förhålla sig kritiskt till. Ni får vifta om jag talar för länge sedan. Jag har lite svårt, jag vet inte riktigt när jag börjar. Så det var lite kring den här frågan om att sätta in det här, vikten av att sätta in det här i ett stort perspektiv av mänsklig migration och gränser som har skapats. Bara som en liten grej om det här med gränser ännu. Jag antar att gränser, om vi skulle titta på det som en sån här ekonomisk industri i vår värld, så investeras i gränser, skapande av gränser, upprätthållande av gränser, antagligen oerhörda resurser som motsvarar någon av de största industrierna för tillfället, eller sektorerna. En annan sak som ju också kommer upp väldigt bra, och här kommer jag koppla tillbaka lite till religionsvetenskapen igen, är då, å ena sidan när man har det här stora perspektivet,
så väcks ju också frågan att vad är det för ett problem som man pratar om nu egentligen? Om å ena sidan migration är en naturlig del av mänsklig kulturhistoria och ofta har fungerat, oftast har fungerat oproblematiskt, så varför är det här ett problem nu just? Och det kopplar naturligtvis tillbaka till frågor om nationalism, men kanske också frågor om den ekonomiska förskjutning som är på gång i vår värld, eller den politiska förskjutning som är på gång i vår värld. Det vill säga att det inte nödvändigtvis längre, politiken styrs inte nödvändigtvis längre av frågor om vänster- och högerpolitik, utan egentligen av värderingsfrågor som går på en annan linje inom det här. Det är ett perspektiv. Men här vill jag ta upp igen ett exempel som kanske skymtar i några av videorna genom de här associationerna till våld. Och där var det förstås associationer till att växa upp eller leva under våld. Men det är ju uppenbart för de flesta att frågan om flyktingar i Finland har associerat frågor om våld. Det har också så har det fungerat internationellt. Och där vi hade ett seminarium tillsammans med en representant från vad heter det då, inrikesministeriet, som jobbar med frågor om inre säkerhet, jobbar speciellt med religion och så vidare, och håller lite, som det kallas, dialog med religiösa grupper i Finland. Hon blev ett bra exempel på det jag ska säga just. Men jag gjorde också så att jag nyligen tittade över den här forskningen kring det som kallas radikalisering, som ju har varit ett forskningsområde inom, eller ett tema inom religionsvetenskapen, som har ökat på det här viset sen 9/11 i praktiken. Tidigare fanns egentligen inte begreppet radikalisering som en vetenskaplig frågeställning. Men plötsligt så blir det en ny frågeställning. Det som igen blir ett problem där är att man märker sitt eget ämnes så att säga, gränser och tillkortakommanden. För här har vi igen ett forskningsområde som bygger på en mängd felaktiga grundantaganden. För det första den här direkta kopplingen mellan att frågor om radikalisering är frågor som studeras i relation till islam, ingenting annat. För det andra den här tanken om att det som man då kallar ibland stark religion eller fundamentalistisk religion eller konservativ religion har någonting med radikalisering att göra i sig. Det vill säga att radikalisering skulle vara ett religiöst fenomen överhuvudtaget och att det skulle vara alldeles explicit ett uttryck för en viss typ av religiositet. Det är också ett antagande som finns i den här forskningen, men som inte har någon grund överhuvudtaget. Det tredje antagandet som finns där, som är lika problematiskt, är att det här är liksom egentligen en process. Det vill säga man blir troende, man blir starkare troende, man radikaliseras och man blir våldsam. Och det här beskrivs som en entydig process, också hon vid inrikesministeriet hade en fin kurva, av hur det här utvecklas på individ- och gruppnivå. Och det finns ingenting som etablerar relationen mellan de här olika separata fenomenen egentligen. Men här på grund av just den här rådande diskussionen, rådande samhällsfrågorna och politiska frågor, så påverkas vetenskapen på ett sätt som är olyckligt. Och vill så att säga ta sig an de här sakerna. Och det slutar inte så bra. En annan bit av den här frågan om var man sätter in är då man kan sätta in det i relation till frågor om migration i allmänhet. Man kan sätta in det i relation till att förstå samhälle i allmänhet. Så att säga det samtida samhälle och de trender. Men det som slog mig också, jag var nyligen att besöka ett flyktingläger, eller det var egentligen inte ett regelrätt läger, flyktingområde i Beirut som kallas Shatila, som har funnits i decennier. Och det är speciellt på det viset att i det här lägret så bor de facto människor som har bott där i flera generationer. Det finns ingenting som är tillfälligt över deras livssituation. De växer upp där och de dör där och det som förenar dem är så att säga, längtan att återvända till Palestina. Nu har det också förstås kommit syriska flyktingar. Där bor 20 000 människor i den här stadsdelen i Beirut. Men det som karaktäriserar deras liv
är då lagstiftningen som begränsar vilka arbeten de kan ha, deras rörlighet omkring i landet etc. etc. och naturligtvis också internationell rörlighet. Och det här visar att eventuellt så pratar vi inte, eller vi kan titta på den här frågan om flyktingar också från ett helt annat perspektiv. Det vill säga frågor om det som kallas social exclusion. Och vad som karaktäriserar en sån liv både som individ och grupp. Och där är någonting som gör att man igen kan ta ett visst avstånd till de här rådande sätten att diskutera flyktingar. Och då kommer jag in på min sista punkt som jag bara kort då vill säga. Det är då den här frågan om media som kommer fram i flera av de här sammanhangen. Som ju naturligtvis är en det där väldigt, väldigt viktig fråga. Både som form för det arbetarna men också att vi omges av ett mediasamhälle. Jag såg också att där fanns det här länken till journalistreglerna. Vilket var mycket, mycket bra. För att där har vi ju sett att det sker en förändring. Det är som om journalistreglerna eventuellt inte skulle ha så stor relevans för en stor del av de som jobbar i praktiken som journalister omkring oss idag. Det är vissa tidskrifter som är kanske mera goda exempel på det, men jag ska inte säga vilka. Men det här fick mig att tänka på ett helt nytt sätt. Det vill säga vi lever i ett förändrat medialandskap. Och det är idag de facto svårt att säga vem är journalist och vem är inte journalist. Är de här bloggarna och är de här videorna, är det egentligen journalistprodukter och borde de underlyda journalistreglerna? Eller är det någonting annat och kan man låta bli att tänka på journalistreglerna? Och det här tror jag aktualiserar den här frågan att det förändrade medialandskapet förutsätter en ny typ av tänkande om det som vi tidigare har tänkt på som journalistregler. Det vill säga det borde breddas till att vi tänker till om kommunikationsetik, offentlig kommunikationsetik egentligen. För där blir alla som kommunicerar offentligt blir inbegripna på ett sätt eller annat. Inte någon som äger ett journalistkort eller jobbar för en viss tidning, vilket utesluter andra som jobbar på helt inom det övriga medielandskapet. Och det här var en av de frågor som era arbeten fick mig att tänka till om. Det vill säga att saker och ting förändras, inte enbart inom undervisningen men inom vårt samhälle. Som gör att vi också behöver förnya saker och ting. Och det är där som jag tror att de här ämnesintegrativa kurserna och arbetssätten eller tvärvetenskapliga arbetssätten och kurserna de facto kanske fungerar bäst. Och det är där som det kan bli väldigt produktiva för det får oss att tänka på ett helt annat sätt kring saker som vi antar att är förgivna. Det var några av de tankar som jag tänkte dela med mig av. Tack. Så lämnar jag åt Camilla ordet. Tack. Jag heter alltså Camilla. Och jag representerar filosofin här idag. Och någonstans också moralfilosofin. Jag tänkte börja med att tacka er så mycket för att jag fick komma hit. Och tacka för att jag fick ta del av de här filmerna. Det var väldigt spännande att se. Och det var också väldigt hoppingivande för framtiden att se vad liksom de här kommande lärarna kan göra. Och vad de är förmögna att göra och vad de vill göra. Så att jag tycker att ni alla ska känna er riktigt stolta över vad ni har gjort just nu. Jag tänkte säga någonting kort först om det här ämnesintegrativa och hur man ska se på de här ämnena. Och sen gå lite mer över till den här tematiken. Så om jag på något vis kan fånga upp de begrepp som har varit i rörelse eller de frågor som har funnits här. Många av de frågorna som ni har ställt var ju väldigt filosofiska. Så att liksom, filosofer tycker om att se oss själva som grunden till allting eller toppen av allting. Så att vi ser gärna filosofi överallt. Men jag tänkte på den frågan som Ann-Katrin lyfte fram i era bloggar. Liksom, finns det discipliner överallt? Jag ska säga att jag ofta är benägen att tänka kring det humanistiska fältet på det sättet. Vi representerar ju alla humanistiska discipliner. Att det finns två huvudfåror
där. Det finns det filosofiska och det finns det historiska. Och nästan alla vetenskaper inom humaniora drar sig på ett eller annat sätt mellan de här. Eller de här är två dimensioner som finns där. Vi kan till exempel tänka på religionsvetenskaperna som Peter representerar. Som dels handlar om liksom religionshistoria. Hur ska vi förstå framväxten av religioner? Hur ska vi förstå framväxten av olika religiösa fenomen? Men som då har den här historiska sidan, men som inte bara handlar om att berätta om gudar till exempel, eller berätta om liksom forna religioner, utan att också problematisera religionsbegreppet, att problematisera och fråga, vad är det här för ett begrepp? Och här ser vi redan hur det här mera filosofiska angreppssättet kommer in. Vad är religion för ett begrepp? Vad kan vi göra med det? Vad öppnar det för? Vad kan vara religion? Vad kan vara ett uttryck för människans religiösa impuls eller meningsskapande impuls? Och vilken roll får den till exempel inom religioner och inom andra kulturer? Så att, på ett sätt ska jag säga, kanske har vi inte så klara discipliner, men vi har vissa slags grundfrågeställningar. Och där ska jag säga historia och filosofi. Men sen finns det ytterligare en aspekt som jag tror är väldigt viktig, och den har redan nämnts här och kommer fram i också era presentationer och filmer, och det är liksom de etiska frågeställningarna. Liksom etiken är på sätt och vis i grunden. Liksom etiken finns där i historieskrivningen, i frågan om källkritik. Hur gör jag rätt till den här källan? Hur berättar jag en historia? Hur berättar jag vad som har hänt på rätt sätt? Eller ska vi säga på ett riktigt sätt, ett rättvisande sätt? Och den finns också i filosofin på sätt och vis. Liksom, hur tänker jag? Hur ska jag bäst tänka? Vilka begrepp ska jag använda för att tänka kring en viss fråga? Och här kunde vi se till exempel den här väl, hur etiskt brännande frågan om liksom flyktingskap är. Vad är, som just går in i själva språkligheten som gäller de här flyktingfrågorna. Hur talar vi om flyktingar? Vad gör ordet flykting? Låter det oss se någonting om de här människorna som är på väg? Eller är det snarare ett sätt för oss att blunda för dem som är på väg? Som när vi talar om flyktingströmmar och det är bara massor. Och det här kommer ju också fram i alla de här bilderna som ni också tar upp och problematiserar. Vad är det här? De blir bara där allihopa. Och inte liksom enskilda människor med en berättelse. Någon som helt plötsligt har slungats som den här lilla pappersdockan ur sitt sammanhang, slängts in någon annanstans. Och jag tänkte här liksom många gånger i många diskussioner, just också i media, så ser vi liksom sätt att använda begreppet flykting på sätt som är oerhört problematiska, som döljer, som gör att vi liksom bara tänker i siffror och statistik. Vi tänker bara på de här massorna som kommer och egentligen är de kanske inte så stora. Sist och slutligen, när vi faktiskt börjar se på siffror och statistik. Men ordet flykting kan också hjälpa oss att se någonting om en annan. Som när en kollega till mig sa att på sätt och vis så det som gör att han kan tänka eller på något sätt förstå vad de här flyktingarna eller asylsökande eller de här människorna på väg, vad de går igenom eller har gått igenom, är att de har förlorat ett hem. Vilket då anknyter till frågan om hem och hemlöshet som ni tog upp här. Det vill säga, vad betyder det här att tänka att det här är en människa som man måste lämna allting som på sätt och vis är hela grunden och förutsättningarna för att vårt liv ska kunna se ut som det gör? Vad betyder det här att tänka att det här är någon som har förlorat sitt hem? Och hur kan det här hjälpa oss att på sätt och vis se människan i sin utsatthet? Se den som någon som nu inte har ett hem, men som vi på sätt och vis måste välkomna till vårt hem. Och ge dem en möjlighet att skapa ett nytt hem. Och det är det här som jag vill komma mer då in på de här frågorna, den här tematiken som jag tycker att finns här. Och det rör ju sig väldigt mycket om de här olika begreppen. Det handlar om frågor om trygghet, det handlar om frågor om främlingskap, om kollektiv, gemenskap, rotadhet, rötter och att känna sig hemma. Och när jag tänkte på den här tematiken så tänkte jag
väldigt spontant på den franska filosofen Simone Weils bok Att slå rot, som jag tog med mig idag. Den här boken skrevs under andra världskriget. Man berättar att syftet med den var att ge Frankrike en plan för återuppbyggnaden efter kriget. Det var alltså en bok som skrevs av en väldigt ung kvinnlig filosof. Hon dog när hon var runt 32-34, så att, jag menar, det här är väldigt tidigt. Men hon skriver med en väldigt stark röst, och hon är någon som man borde ta på sätt och vis på allvar. Så tanken med den var att på något vis kunna inspirera till ett sätt att gå vidare i den europeiska historien, ska jag säga. Den här idén om vad Frankrike är efter kriget. Hur kan det vara? Vad ska vi bygga vårt samhälle på? Och hon försöker då berätta en berättelse som utgår om människors andliga behov. Av dem så är att slå rot ett. Och hon skriver i början av den här andra delen var hon introducerar den här tanken om att slå rot. Och nu citerar jag. Att slå rot är kanske det viktigaste och samtidigt det mest förbisedda av alla människans andliga behov. Det är också ett av de svåraste att definiera. En människa har en rot när hon äger verklig, aktiv och naturlig livsgemenskap med ett kollektiv som värnar om vissa skatter ur det förflutna och vissa aningar om framtiden. Att gemenskapen är naturlig betyder att den är en automatisk följd av sådana faktorer som hemorten, börd, yrke och omgivning. Varje människa behöver många rötter. Hon behöver få ta emot nästan hela sitt moraliska, intellektuella och andliga liv från en omgivning där hon naturligt hör hemma. Så det här är ett sätt att på sätt och vis säga vikten av att höra hemma någonstans. Men vad gör vi då när det är så många som saknar ett hem? Och som filosof skulle jag säga att det viktigaste eller vårt främsta verktyg är på ett eller annat sätt att gräva i oss själva. Att försöka hitta ett sätt när vi ställs inför en frågeställning och en tanke väcks. Försöka hitta sätt att hitta oss själva i den här berättelsen. Frågan, vad är det att ha rötter? Och jag tänkte då på sätt och vis, vi kan tänka på de här rötterna. Människan som ett slags träd som vi ser liksom den här stammen, men när vi tittar närmare så ser vi de här långa kraftiga rötterna som slingrar ut sig liksom, som täcker ett väldigt stort område. Människan som bor i hus, i gamla hus bredvid stora träd hittar ofta rötter som kommer in under huset och spränger hål i golv och så vidare. Så att de går långt. Och jag tänker liksom på sätt och vis delvis när jag tänker på rötter, så tänker jag på mina egna österbottniska rötter. Speciellt när jag är i Österbotten. Och hur jag på sätt och vis bara skar av många av dem när jag började studera. Och jag gjorde det väldigt medvetet. Och nu så här 20 år senare så kan jag då stå och se på mina rötter på ett lite märkligt sätt. Å ena sidan känner jag mig hemma här. Och samtidigt kan jag också vara främmande inför detta väldigt hemvana och bekanta. Så vi står på sätt och vis alltid inför möjligheten att vara hemma. Men också att känna oss främmande. Så det att vi kommer någonstans ifrån betyder inte nödvändigtvis att vi alltid kommer att vara oerhört bekväma där. Så vi kan välja att flytta på oss för att liksom lämna våra rötter. För det var ju inte så att jag drog upp hela mig själv med rötterna, utan jag lämnade de rötterna här och så gick jag någon annanstans. Men vi kunde, så det är ett sätt. Men de här rötterna, de sitter inte bara i Österbotten, vill jag säga, utan de här rötterna går också till Hangö, där min farmor kom ifrån, liksom, fast hon hela mitt liv liksom bodde i Jakobstad. Och en av de viktiga berättelserna i den här berättelsen om min farmors rotadhet i Hangö, som var liksom hennes barndoms- och ungdomsstad, var uppbrottet från Hangö också under andra världskriget när Hangö skulle evakueras.
och berättelsen om hur hon och hennes familj, hon var någonstans 20-årsåldern, 30-årsåldern när det här hände. Hur de liksom tömmer sitt hus, ett hus som sedermera kommer att förstöras och aldrig finns där. Det när jag kommer tillbaka med henne många år senare så åker vi till platsen var deras hus fanns. Och där finns en plätt med asfalt. Och det är väldigt svårt att se det. Vad det betyder att här var ens rötter. Här, det här finns inte mera. Samtidigt känner jag en oerhörd förbundenhet med Hangö. Varje gång jag är där så tänker jag att det här är min farmors stad på sätt och vis. På de här stränderna lekte hon. Hon gjorde här. Så här ser man hur när idén om att vara flykting inte bara är någonting som sker de andra utan det är också någonting som sker oss själva. På samma sätt ska jag kunna berätta en berättelse om nya rötter som man skapar. När min svärfar berättar om hur han som 6-åring tvingades fly med sin familj från det som nu är Tjeckien till Tyskland för att de var tyskar och jagades ut liksom därifrån. Och man ser liksom hur flyktingskapet på sätt och vis är en del av alla våras liv på ett eller annat sätt. Alla har vi berättelser om sådana som av ett eller annat skäl eller en orsak har tvingats lämna sitt. Ibland de hoppar om ett bättre liv. Många gånger var det när man åkte till Amerika. Och idag kan vi undra varför vi är så obenägna att önska dem som söker ett bättre liv välkomna när de kommer hit. Så det finns det här om hur vi måste dra upp våra rötter och så vidare. Och hur vi ibland snabbt liksom dras ur jorden. Men när vi tänker på att slå rot så handlar det ju inte bara om att vi är ett litet frö som liksom växer upp och det skapar sina rötter så växer det upp och så här. Utan vi kan också tänka på hur vi kan ta kvistar av vissa träd i alla fall. Eller vi kan ta sticklingar av blommor och hur de börjar skapa nya rötter och hitta sig en plats. Och då kan vi tänka på hur när vi kommer till ett främmande ställe, hur vi så väldigt lätt, till att börja med känner vi oss obekanta, vi kanske känner oss främmande. När vi flyttar till en ny lägenhet känner man oss till att börja med ganska ovan. Och hur sen liksom vår rotadhet på sätt och vis kommer till liv när vi börjar röra oss allt mer hemvant i vårt hem. När vi skapar oss ett hem, när en viss plats blir det hem som vi kommer hem till. Det hem var vi kan förhoppningsvis känna trygghet. Var vi kan känna att vi får vara de som vi är. Utan att liksom föreställa sig för andra. Ska vi se vad klockan är. Vi börjar närma oss 2. Så på det viset den tanke då som väcktes allra mest för mig var just den här idén om att tänka på hur ska vi tänka på våra rötter. Hur ska vi tänka på de rötter vi bär med oss? Och hur ska vi tänka på att skapa utrymme för människors att slå rot, att skapa nya rötter, att skapa nya band? Och de flesta banden går ju här genom andra människor. Det handlar å ena sidan om att få sina egna människor att komma med. Liksom, det vill säga att ha gemenskap till familj, fick vi höra liksom, att de är nära. Man kommer till ett tryggt land. Vad man inte ständigt behöver vara rädd. Men det handlar också om att möta människor som välkomnar en. Det har vi också fått höra idag. Var man på det viset kan känna att det man gör är meningsfullt. Och jag tror att jag ska sluta med att läsa Simone Weil ännu ett citat om trygghet. Eftersom det var ett av de här ställena som jag hakar upp mig på så mycket idag. Det är inte långt. Och sen ska vi se vad vi säger vidare. Trygghet. Trygghet hör till själens väsentliga behov. Trygghet betyder att själen inte tynges av rädsla eller skräck, annat än genom ett samspel av tillfälliga omständigheter och då endast för sällsynta och korta ögonblick. När rädslan eller skräcken blir varaktiga själstillstånd är det ett nästan dödligt gift
vare sig orsaken är arbetslöshetsrisk, polisförtryck, fientlig ockupation, väntan på en överhängande invasion eller vilken annan olycka som helst som tycks överstiga människans krafter. De romerska husbönderna hängde upp en piska i hallen så att slavarna skulle se den, ty de visste att denna anblick försatte deras själar i det halvdöda tillstånd som slaveriet fordrar. Å andra sidan lärde de gamla egyptierna att den rättfärdige efter döden måste kunna säga: jag har aldrig ingivit någon människa rädsla. Även om den ständiga rädslan endast utgör ett latent tillstånd, så att den sällan upplevs som ett lidande, är den dock alltid en sjukdom som till hälften förlamar själen. Vi har tryggheten som också en ung kvinna i här filmerna sa är ett mänskligt behov. Och vi har önskan om att kunna skapa positiva och glädjefyllda möten där vi inte behöver vara rädda. Nu tror jag att jag bjuder upp mina kollegor här så får vi se hur vi ska gestalta de här sista minuterna här, vad vi kan säga. Ja, då ska vi börja. Jag kan då börja lite här eftersom jag börjar. Peter och jag börjar med bekännelsen. Vi beskrev då att våra discipliner historiskt sett har skapat föreställningar om oss, historieämnet och egentligen ofta om den egna nationen. Och inte alltid, men väldigt ofta. Religionsvetenskap har då skapat stereotypa bilder av... Ja, har skapat stereotypa bilder av andra grupper. Filosofin, har den någon börda? I det här, jag tänker på det här temat alltså. Eller någonting som är värt att... Jag tror att filosofin bär på så många bördor liksom. Och en av de stora kritikpunkterna mot filosofin är förstås att det är den här vita, fria mannens historia. Eller den vita, fria mannens tänkande som man har omvandlat liksom till... tänkande överlag, ett slags universellt tänkande eller ett stort universellt förnuft som man har sagt att det är det här som utgör egentligen allt som tänkande är och att man inte ser på vilket vis ens tänkande alltid börjar på ett visst ställe. Men jag tror att det som du uppmärksammar är svårigheten på sätt och vis med tänkande, för att på ett sätt är mitt tänkande alltid mitt, samtidigt är det inte bara jag som skapar har skapat ett språk med vilket jag uttrycker mina tankar och som också är förutsättningen för de här tankarna. Så det är en slags dialektik alltid mellan det gemensamma och det individuella. Så att det handlar inte bara om att tänka för sig själv. Vi fick en till mikrofon här. Så vi behöver inte hoppa av så väldigt mycket. Det där, tankarna finns i första hand kanske vid ditt. Dina reflektioner för mig nu och det där och speciellt den här boken som ju är väldigt läsvärd. Jag läste den själv, det vill säga Simon Wales att slå rot, jag läste den själv för många år sedan och den gjorde ett stort intryck på mig. Men det där, här tänkte jag ändå vara lite, liksom väcka igen en kritisk fråga. För den här föreställningen om att människan är en varelse som ska slå rot så betyder ju också indirekt att vi förväntar oss att jag hör hemma någonstans och den andra hör hemma någonstans. Och helst ska vi inte växa på samma ställe egentligen. Det vill säga det här att man förknippar människan med ett hem har också en skuggsida som kan bidra till att vi utestänger människor. Det är en av de här sakerna som jag tycker att man eventuellt kan diskutera lite. Samtidigt som ju det behovet av att höra hemma är stort, grundläggande hos alla människor.
Så där är lite av en sån här frågeställning som jag undrar hur man ska hantera i praktiken. Och om det eventuellt vetter till frågor om nationalism också förstås. Den andra sidan av det här är, även om jag identifierar mig med behovet av att slå rot och jag förstår att det finns hos alla andra människor, så undrar jag också om man kan ha en sån människosyn som innebär att vi är och får vara rotlösa. Måste vi slå rot de facto? Är det någonting som vi förväntar oss? Får en flykting som har kommit till Finland och integrerats väl, får han eller hon resa vidare? Eller borde han eller hon stanna här och vara tacksam för sina rötter här? Får jag fråga lite till? Jag kan ta den. Jag tänkte också på det här att slå rot och höras, så behöver ju inte vara handla om plats och rum, utan det kan ju vara också. Jag har ju känt mig väldigt hemma då inom genusforskningen till exempel, att det nästan blir ett hem för mig och att jag vet att det finns människor. Samtidigt som det är en trygghet att man kan byta rum. Att, jag menar faktiskt att det är en styrka, men förstås det är ju gravt att tala om det här när folk är hemlösa. Ja, det var stora frågor. Hur länge vill ni att jag ska tala om det här? 3 minuter. 10. Jag tror att det viktiga på sätt och vis där att säga att det ena är liksom den här tendensen på sätt och vis att fästa oss på platser med människor överallt på sätt och vis. Liksom den här, man kunde se att på sätt och vis att så som de här kvistarna, liksom, när du sätter dem i vatten så börjar de liksom slå rötter. Jag tror att det är å ena sidan här att vi skapar på sätt och vis rötter. De här rötterna växer ut var än vi är på sätt och vis. Och sen är en fråga liksom att hur långt sträcker de sig och vad ska vi tänka på dem? Så att en sak är att vi får inte glömma bort att vi inte bara sitter fast på det ställe som vi först växte upp på, utan att vi också kan röra oss, tror jag. Och att vi inte just ska binda liksom de här rötterna till platser. Jag tror att det kanske just där är mycket viktigare att se att de behöver bindas vid vissa mer så här andliga förnödenheter. Alltså det handlar om möjligheten liksom till en slags meningsfull existens, ett sätt att göra saker som man känner att är meningsfulla. Och att det är det liksom som gör det. Att det liksom hittar i det där sammanhangen vad det känns som att man på sätt och vis hör hemma. Men samtidigt så finns ju liksom oerhört stora risker med att höra väldigt mycket hemma. Det vill säga man blir hemmablind och man märker inte liksom hur man genom sitt hemmaskap liksom glömmer bort dem som står utanför. Jag menar, varje mänsklig gemenskap står inför det här problemet också. Det vill säga, vi är väldigt glada när vi hittar en grupp med människor med vilka vi hör hemma. Men sen är det som om bara det sätt som vi är glada tillsammans skapar en slags atmosfär som inte är speciellt inbjudande för andra. Det vill säga att andra väldigt lätt står där ute och tänker, hur ska man nu komma in? Ja. Och alla som någonsin har varit mera i en sån här grupp var man känner sig hemma, känner sig säkert igen sig i den här känslan av att jo, nu, vi har det jättebra och alla är förstås välkomna hit. För det tänker man ju. Men man ser inte att i sitt beteende, sitt sätt att göra interna skämt eller vända sig till vissa personer, så är inte alla lika inbjudna. Så jag tror att liksom den här idén, det är samma slags problem med att hitta ett hem och med att ha en nation liksom, som att tänka att vi är ett vi. Att kunna höra till ett vi är någonting väldigt stort, för det handlar om att känna verklig gemenskap. Men när vi skapar ett vi som just bygger på att det är vi mot dem till exempel och som inte kan utmanas och utvecklas, så har vi ett problem. Så jag skulle säga att det är ett slags problem som är internt till själva den mänskliga existensen. Att några av våra mest grundläggande behov skapar våra största problem. Mm. Jag tänkte fråga då Peter lite om det här. På ett sätt så hör det här ju också samman med att vi är lite rädda för att människor som kommer hit skapar sina egna sammanhang. På finska finns ordet yhteisö, på engelska ordet community, men det finns inte i det svenska språket. I det finska språket kommer det som en effekt av nationsbyggnaden på slutet av 1800-talet. Men är vi för rädda idag då för att man skapar communities i vårt eget land?
Det är ju. Ja, alltså en sån rädsla finns väl alldeles klart politiskt. Det, var, ja. Det är ju det som Tarja Mankinen jobbar med alldeles konkret på inrikesministeriet, förstår jag. Så jag menar, det är en politiskt etablerad rädsla som antagligen också är, jag hävdar, är väldigt omotiverad. Ja, ja. Men det som jag tycker att man kan komma ihåg där är att det handlar ju inte om en rädsla mot att immigranter etablerar sina egna communities. För vi vill ju gärna ha Chinatown, så vi vill ha det ena och vi vill ha det andra. Sådana typer av communities som vi kan konsumera, så är några som vi gärna tar till oss, medan de som inte så att säga tillmötes går våra intressen och behov av att representera någonting exotiskt eller någonting whatever som man kan köpa. Så det där så de förhåller vi oss naturligtvis restriktiva till. Plus att jag tror att vi har en som kanske då så här, vad heter det, går in i det här grundläggande behoven av gemenskap som vi har. Så sådana gemenskaper som där vi inte är välkomna eller där vi inte egentligen har någonting att göra, så de typerna av gemenskaperna så tenderar vi lätt att uppleva som ett hot. Och det gör, men det är igen en mellanmänsklig upplevelse som väldigt lätt tar sig liksom politiska uttryck, tror jag. Jag tänkte att jag skulle passa på nu så här när jag har Peter här liksom, att just ställa den här frågan som du nämnde, religionsundervisningens böcker och hur man bara talar om våld och kvinnofrågor till exempel när det rör en religion. Och jag tror att väldigt mycket av den rädsla som finns idag handlar ju om islam. Och hela den här idén om liksom, nu ska det införas sharia-lagar och så vidare. Så här, att, jag menar, hur ska man liksom se på de skillnaderna, liksom de här två olika religionsmöten här? Att liksom, hur ska vi tänka omkring dem för att tänka liksom rätt? Alltså jag tror den första tanken som man väl behöver ha, jag menar den här, hur ska vi tänka om religionsmöten? Religionsmöten finns ju inte som en sak egentligen, utan jag menar det kan pågå ett religionsmöte mellan oss för tillfälle liksom, inom det vardagliga samspelet som inte vi är uppmärksamma för. Ibland kan det bli ett sätt att tolka just det att du säger någonting kanske för att du är kristen och jag säger någonting för att jag är vad jag är. Och så vidare. Det är liksom kategorier som vi använder för att förstå varandra. Och sen jag menar ut på gruppnivå och politisk nivå och så vidare. Så jag menar det finns inte den här platsen och stället där två religioner möts. Det stället finns inte och de två religionerna finns inte som separata entiteter. Men gärna pratar vi ju om det på det här viset. Att det här är ett möte mellan kristendomen och islam. Som om Europa och Finland skulle ha legitimitet på att vara kristen, så är det ju inte globalt sett heller de facto, utan vi är en minoritet i en kristen global värld. Och att islam skulle höra hemma utanför Europa, som egentligen är de facto en del av Europas kulturgrund. Så jag menar, det är liksom, jag tycker att hela tanken om religionsmöten är väldigt problematisk. Ja, jag tycker att om frågan, när du Peter tog upp den här saken och pekar på det här fenomenet i kursböcker, så det är ju inget nytt fenomen. Det är ju ett väldigt gammalt fenomen att man värderar främmande grupper, man värderar genom att diskutera kvinnans situation, kvinnan i singular form. Det har man gjort redan de gamla grekerna, om man ursäktar uttrycket. Men det kommer ännu mer kraftigt under tiden av nationsbygge när kvinnor då på ett sätt blir symbol för någonting. Så att det förstärks det här. Men det här är ju ett väldigt gammalt sätt att definiera andra. Hur behandlar ni era kvinnor? Så att, just det. Men du gav mig en sån här fråga om migration. Att jag vet inte, jag tror att migration är ju omskriven inom historieämnet, men hur den är omskriven är ju intressant. Då. Att den är ju omskriven som stora folkvandringar, de är, och blir nästan objekt. Men de här större eller mindre flödena så ser man inte, man ser inte alla flöden.
Och i Finland är det ju väldigt typiskt, nu är jag en nordisk historiker så jag tar Finland, men i Finland så jämför man ju sig väldigt mycket med invandrarländer som USA och som Sverige och säger att Finland är alltid ett utvandrarland. Men ser man på 1800-talet, så idag i dagens AU så har min kollega Johanna Vassholm där vi studerar hierarkiska kulturmöten. Så hon skriver en fantastisk kolumn om hur en rikssvensk man som kommer till Åbo i början av 1900-talet och ser en mångfald av kulturer. För där finns det på torget i Åbo så säljer judar, tatarer och ryssar och finnar också. Så att det är den här hur man ser på sig själv. Och där blir ju det här att jag tror att Finland måste dekonstruera sin bild av sig själv som ett utvandringsland, så att säga. Får jag lite spinn vidare på den här frågan om migration? För att orsaken till att jag tog upp den så handlar ju kanske om att nu tittar vi då, om vi tittar på det här, så tittar vi på ett litet fenomen. Flyktingar som är en form av migration som tenderar att kombineras eller associeras med vissa problematiska frågor. Hur integreras de? Var får de sina livsförnödenheter? Etc. etc. Men parallellt bredvid den här liksom pågående migrationen så har vi ju exakt motsvarande fenomen i vår värld som inte uppmärksammas på motsvarande sätt. Till exempel den här massiva inflyttningen till miljonstäder i vår värld. Som betyder att det igen skapas socialt exkluderade grupper som inte får tillgång till det de behöver för sina livsbehov. Men det här är egentligen ingenting som vi reflekterar över. Dels för att det sker vanligen inom nationer. Och den här frågan om gränser inte liksom aktualiseras. Så jag menar, det är liksom hela den här blicken som vi har på vad vi tycker att är viktigt och vad vi inte tycker att är viktigt som vi hela tiden behöver ha en kritisk distans till. Och där tror jag just att vi behöver det här liksom mångvetenskapliga för att hjälpa oss att se saker och ting på ett nytt sätt. Och här kanske vi historiker just behöver då att förstå den här kulturella förståelsen. Vi har den på ett sätt, men vi har begrepp som döljer den. Att den här ständiga rörligheten som finns där, stor, mindre, riktigt omfattande. Så då kanske är dold bakom vissa begrepp vi har och då ser vi vissa saker mera än andra. Och jag håller helt med dig där att det behöver tas med. Hej. Det här är synd att börja bryta in här nu så här när ni för det här samtalet och ger respons på varandras frågor och kommentarer på det här temat. Ja, det här. Vi ska snart hålla en paus nämligen, så jag tänkte jag måste lite komma in och det här och se hur vi ska det här knyta ihop det här innan pausen. Men det var någon fråga eller någon kommentar du hade till filmerna också som du sa du sparar. Var det någonting som du tänkte på som vi ska kunna ta här innan vi börjar sträcka på benen och ta den där pausen? Nej, alltså jag tyckte att filmerna på ett sätt tala till mig som då är väldigt ordfokuserad forskare. Historiker är ofta det och jag skulle aldrig tro jag klarar av att göra filmer av det här saker. Hur filmerna egentligen då faktiskt hjälper oss att ställa orden vi använder i relief. Och faktiskt på ett sätt hitta ett sätt att beskriva erfarenhet som då inte är präglad då av hudfärg eller kön eller ålder, och jag menar vi behöver ta med frågor om ålder och kön och klass, men och det måste finnas med, men den här körheten som präglar allas våra liv tycker jag kommer fram i flera av de här filmerna, men faktiskt mest kanske i den här filmen då, som handlar om pappersdockor och den på ett sätt gör oss alla väldigt lika, det tycker jag. Men där finns det nästan alla filmer lyckas visa att erfarenhet är viktigt som utgångspunkt och på ett sätt bortom orden. Men bilderna är ju också farliga redskap och det visar ju den här allra sista filmen som om hur de här mekanismerna som finns kring tidningspressen. Så det var. Ja. Tack. Är det någonting som hörs det från den här när det
Är det någonting som ni andra vill tillägga med apropå det som Anko var inne på här? Det här ni vill börja tala om erfarenhetsbegreppen. Ja, det här innan ni hinner börja på så så det här så får ni spara lite det här den här möjligheten typ efter pausen och det här och komma igen eventuellt då om ni tycker. Jag måste säga att jag tycker det här den här eftermiddagen nu har liksom blivit en slags högtidsstund, om man vill använda sånt ord, där vi med olika ämnesperspektiv och pedagogiska och didaktiska perspektiv närmar oss och funderar på den här tematiken med hemlöshet och rötter och flyktingskap och flyktingsituation. Och det här, nu har ni suttit alla väldigt länge och inte fått fråga och inte fått kommentera, så jag hoppas att den här högtidsstunden liksom kulminerar sen efter pausen i att vi det här får ställa frågor och diskutera, kommentera det ni har hört, det ni har sett, det ni det här vill spinna vidare på. Eller, så att det här, jag hoppas att ni kan liksom hålla kvar den här möjligheten och det här, och vi tar den där pausen nu och så det här. Vi har ingen ordnad kaffedoria på det sättet, utan vi försöker använda de här befintliga punkterna som finns här i huset. Men den här klockan är nu 25 över, att om vi träffas prick klockan 3 tillbaka så har vi en drygt halvtimme och så hinner vi sträcka på benen och så. När ni kommer tillbaka så vill jag att ni det här, har den här beredskapen att börja fundera på frågor och kommentarer, för då tar vi ett steg till i den här seminarietraditionen. Vi ses om en stund. Tack. Tack. Ska vi stänga den där? Jag kan stänga den.